söka på jobb. Jobb intervju för första gången. Jag är lite nervös, men jag husker farmen sina kloka ord. Ta det med ro, var helt avslappa och ta gärna en kamratslig humoristisk tone på det. Det går nog bra. Jag har på min nya dress. Honnicken sklir upp i röv och skorna lager lyd. Jag må vänta ett helt kvart här för att släppa in. De sitter där, tre styck. Glatt slickar bakover och dyre slips ser knallhara ut. Jag hilser på för att sätta mig i en myk kinnstol. De småsnackar lite och säger att jobben är väldigt krävande och mycket ansvar och grejer. Den ene spör mig vad jag kan. Och herregud, spör mig nu heller vad jag inte kan, säger jag och smiler lurt. De blir helt allvarliga. Den ene krämte och spör mig vad jag har gjort för. Jag har gjort fan all slags. Jag har gjort runt omkring både ditt och jag märker att jag gör det inte så väldigt bra. Bäst att köra linjer helt ut. Kunde väl gjort driten utan att tänka mig om, säger jag och ler rått mens jag släpper en brump. De säger ingenting i det jag lynkjapt smäller över i pulten och gör akkurat som jag har besvimt. Helvete, tänker jag. Det rök den jobben.